Farah. Ja. Hon är borta. Död. Thorbjörn sätter upp turret bakom oss. Ja, borta. Han sätter upp en ny turret. Borta. Mercy borta. Nice. Thorbjörn borta också, va? Ja. Där, Symmetra är äntligen borta. Tant. Orisa borta. Orisa. Makrylus är höger nätten. Dusha. Dusha är... Nej. Död. Senjata, död. Död. Oh, Mercy, död. Mercy, död. Oh, Polisa, död. Fan! Jag ser bara att det flyger kroppar överallt, det är inte reagerat. Står bredvid mig, jag blir helvete. Ja, du ser, du behöver inte ursäkta någonting, ät vad fan du vill. Håll käften. Men när du blir tyst och facepalmar, de har vunnit, för de kommer inte på någonting. Facepalmar är att man sitter och tänker hårt. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Bra, då vet jag. Ja, jag är ju. Men ät och var tyst.